Det här är ju något vi kallar för Skapis Update. Det är en återkommande, kan man väl säga, form av event där jag som forskningsledare för Skapis försöker uppdatera er som intresserade forskare av vad Skapis står just nu. Vilken möjlighet ni som forskare har att beforska det här materialet. Men också göra det lite begripligt för er i Skapis på en nationell nivå. Vad det projektet står någonstans och vilka utmaningar vi har där. Men också vilka möjligheter som finns i det i framtiden. Jag tror att de flesta av er är här för att veta hur kan jag ta del av data från Skapis på något bra och smidigt sätt. Det hoppas vi kunna besvara så mycket som vi vet åtminstone idag. Och jag säger det redan nu att det kommer aldrig att bli busenkelt att få data från Skapis. Det blir aldrig bara en knapptryckning eller något sånt där och så är det klart. Utan det kommer att vara lite dans runt granen. Men vi jobbar nationellt för att slimma den här processen. I Linköping hade vi den högsta responsraten. Det var 60% av de inbjudna slumpmässigt urvalda i Linköpings kommun som valde att tacka ja att komma på den här Skapisundersökningen. Det är något högre än de övriga sajterna i landet där snittet ligger någonstans runt 50%. Och som i kuriosakabinettet kan man ju nämna då att är man, eller om man var i det här ålderssegmentet mellan 50 och 64 år under de här åren, så hade man nästan en 50-procentig chans att få en inbjudan till Skapis. Det fanns drygt 20 000 individer i det här ålderssegmentet, och med en response rate på 50-60% så blir det ju faktiskt så att en drygt 10 000 individer bjöds in till att delta i Skapis. Och datortomografiundersökningen är ju en av de tyngsta undersökningarna förstås. Och vi gör också en datortomografi av hjärtats kranskärl. Vi gör en ultraljudsundersökning av karotiskärlen. Och för dem då som har signifikanta plack när man gör karotisultraljudsundersökningen, så blir de erbjudna att få komma till en MR-undersökning. Ungefär 7% av populationen bjöds in till det, och det var i själva verket bara vi i Linköping och någon sajt till, tror jag, som verkligen gjorde det där fullt ut. Men alla sajter har faktiskt inte gjort det där på det sättet som det planerades. Ja, vi lägger ju CT-snitt då, så att vi kan uttala oss om det visuella fettet. Vi kommer att kunna göra beräkningar om fett i levern, det epikardiella fettet, men också i lungorna. Vi har ju mycket lungfrågeställningar också i Skapis. Och sen är det de här lite mer traditionella riskmarkörerna. Vi tar blodprover som dels fryses, eller vi tog prover som dels frystes, och dels en del prover som analyserades direkt. Vi tar de här antropometriska måtten, och vi mäter blodtryck, ankelindex. De fick gå med en accelerometer under en veckas tid som en slags avancerad stegräknare. Man gjorde en spirometri, man tog EKG och man fyllde i en ganska omfattande enkät som tog en timme att fylla i. Sen har vi dessutom här i Linköping hakat på några ytterligare enkätfrågor. Och det vi vill göra det är ju förstås att följa den här kohorten över tid. Sen har vi dessutom ett stort antal tilläggsundersökningar här i Linköping. Och jag vågar påstå att vi har ett väldigt bra batteri av tilläggsundersökningar som man inte har på alla ställen. Alls, en del har inte valt att göra några tilläggsundersökningar knappt. Men vi mäter pulsvågshastigheten, vi har gjort ett hjärteko på alla 5000 i Linköping, vi har gjort en hemblodtrycksmätning som man inte heller har gjort någon annanstans. Jag ska säga det att pulsvågshastighet har man också gjort i Malmö, så de har data på det också. Och vi har ett planerat samarbete på gång med Malmö där vi ska poola våra data, så att vi sammantaget, de har 6000 individer i Malmö, så att vi kommer att få en patientstock eller en studiepopulation med 11 000 pulsvågshastighetsmätningar, och det är en av de största i världen, kan man säga. Ja, vi har också mätt mikrocirkulationen i underarmen, i huden.
enligt en speciell metod. Och där har vi ett gammalt samarbete med Hanna, var sitter du någonstans? Just det. Med er forskargrupp på IMT. Ja, och så har vi något som vi kallar för den elektroniska näsan, där man gör en molekylär profilering av utandningsluften. Det här är ju liksom long shot, där vet vi inte riktigt vad det kan bli av. Men det kan ju vara spännande om man kan utifrån den molekylära sammansättningen på utandningsluften kan prediktera vilka som löper störst risk att drabbas av olika typer av sjukdomstillstånd. Ja, och så mäter vi kortisol i hår, och vi har en enkät som inte vänder sig till alla skapister utan bara till de som är kvinnor. Ja, vi har ju också då ett antal tilläggsundersökningar som är mer på begränsade delmängder av skapispopulationen också. Mm. Så här såg det ut i somras. Då hade alla sajter utom Umeå hade några få individer kvar. Så att när vi totalt stängde studien i november månad så var det 31 154 individer. Då ser ni det att Umeå, de sa redan tidigt att de skulle inte klara av att ta 5000 individer, utan de åtog sig bara att rekrytera 2500 individer, och för att kompensera det så tog Göteborg och Malmö några fler. Det är därför det finns en skevhet i det här. Men Stockholm, Linköping och Uppsala, vi tog alla ungefär lika många individer, strax över 5000. Ja, Swedish Cardiopulmonary Bioimage Study, som Skapis står för, det beskriver ju precis vad inriktningen är då. Det är ju en kardiopulmonell forskningsinriktning där man använder mycket bioimaging. Mycket imaging och mycket prover. Det är en lång historia. Den startade 2007 med den första idén, och studien kom på allvar igång 2014 kan man väl säga. Ett forskningsanslag från Wallenbergstiftelsen gjorde det möjligt för Stockholm, Linköping, eller åtminstone för Linköping, Uppsala och Umeå att starta. Man hade redan fattat beslut om att Stockholm skulle starta då. Men 2015 så startade vi Skapis här i Linköping. Och nu så stängde vi studien i somras, och vi är nu inne i det här cross-sectional data management-skedet kan man säga, när vi ska ta hand om data. Då är det så att jag har visat den här bilden någon gång förut, att det här är inte så lätt att trycka ihop till en enda forskningsdatabas, för att det är väldigt många olika typer av data. Och de är inte lagrade på samma sätt på de här olika lärosätena. Och det betyder att trycka ihop det här till en central databas så att det blir en bra kvalitet på den data man lagrar är inte alldeles enkelt, utan kräver en hel del eftertänksamhet. Det finns ju många exempel på det här. Jag brukar ibland lyfta fram det, något som kan verka väldigt enkelt, nämligen LDL-kolesterol. Vi mäter den här i Linköping med Fridevalls gamla formel. Då behöver man ha triglyceriderna med, och ska man ha triglyceriderna med måste man vara fastande för att kunna göra den analysen. Medan jag tror att alla de andra lärosätena har direktbestämningsmetoder av LDL-kolesterol. Och då inställer sig frågan, om man nu slår ihop de där data då från Linköping med alla andra, är våra LDL-kolesterolvärden precis likvärdiga jämfört med de andra sajterna? Ja, det är inte självklart i alla fall. Det kan kräva någon liten eftertanke. Och det är ju en ganska enkel variabel. Sen har vi hela imaging-sidan, där ju bilderna kan vara taggade på lite olika sätt. Är det så, Thomas? Jajamän. Ja. Och det är de inte bara kan vara det, utan de är det också då. Och det där kräver en hel del pussel och handpåläggning får man väl säga, innan man kan få ihop det här till en gemensam databas. Det är ett skäl till att det här inte går nu så himla snabbt att bara få tillgång till en databas. Och för att göra det ännu mer lite komplicerat i hur vi arbetar med den här harmoniseringen av data, så är det så att den här är en bild vi mest använder internt i skapisledningen, men det är ganska bra för att det ger en förståelse för hur det går till. Och då är det så att all data som kommer, den kommer in i någonting som vi kallar för lastbryggan där på Göteborgs universitet.
Och den där lastbryggan, den data som har kommit dit, den sätts i något som vi kallar för kassaskåpet eller kassavalvet. Det är liksom en första inlåsning eller en säker lagring av den data man har fått in. Men sen så måste de här delarna då harmoniseras så att man singlar ut dem i respektive kategori på ett sätt så att de då är harmoniserade med varandra, så att de funkar att beforska. Och det här är inte alltså busenkelt, utan det tar ganska många människor är involverade i den här processen. Välkommen. Och det betyder att vi måste prioritera. Och det som har högst prioritet, det är det enklaste, man tar det enklaste först. Enkätdata, ECRF och labbdata, det är det som är enklast att trycka ihop. Och där är vi i stort sett färdiga med det, kan man väl säga. Sen kommer de här delarna som kräver lite mer handpåläggning. Rådata från CT-undersökningarna, ultraljudsundersökningarna och axelerometrin. Axelerometrin är GH som hjälper oss med att få över i ett beforskningsbart skick. Och det tror jag går ganska så bra. Sen kommer en del delar här som har lite lägre prioritet, men som också kommer att kräva rätt mycket manuellt pysslande innan man har en fungerande databas. Annars är det så att imaging är ju som sagt högprioriterat i den här studien. Och vi har en grupp som jobbar med de här frågorna. Vi vill ju gärna hitta helautomatiska verktyg för plackanalys, för exempelvis ektopisk fästdistribution, för emfysem i lungorna. Och den typen av arbete pågår kontinuerligt, kan man säga. Men det är ett ganska långt utvecklingsarbete, och det kräver ju också att det håller en hög kvalitet för att man ska kunna använda det. Mm. Jag ska inte trötta er med såna här organisationsskisser, för de är väldigt tråkiga, men det finns då det högsta beslutande organet i Skapis, det är en nationell styrgrupp. Där är Göran Bergström ordförande och jag är vice ordförande, och om det skulle komma till en omröstning så har varje lärosäte en röst. Vi har än så länge aldrig röstat faktiskt, och det tror jag är ett bra tecken. Men så är det om det skulle gå till en formell omröstning. Göran och jag, vi har delat upp lite grann våra arbetsområden. Så när det gäller de arbetsgrupper som jobbar med imaginganalys och IT, den leds av en som heter Tina Nord, och imagingdelen av en som heter Maria Mattsson Zebo. Och där är det Göran som i första hand är bollplank, medan jag i första hand är bollplank mot forskningsstödet som leds av Anna Frick, och även biobanksdelen som leds av Anna Beskov från UCR. Mm. Så var står vi nu då? Ja, nu är datainsamlingen avslutad och nu är vi inne i det här analysskedet. Vad vi redan har beslutat om i Skapis och som redan är på gång, det är att vi ska analysera 5000 skapister med proteomik och metabolomik. Och för vår del från Linköping så betyder det att vi får gratis, eller vad man ska säga då, de här undersökningarna körda på ungefär 900 av våra studiedeltagare. Och då får vi Olink-chippet, det kardiovaskulära chippet, bägge de chippen. Samt ett metabolomikchip som heter Nightingale. Det körs i Finland och det använder också UK Biobank i sin metabolomik, i sina metabolomikanalyser. I det här chipet, Nightingale-chipet, så är det mest, eller det är väldigt tung tonvikt på lipoproteiner, kan man säga. Framförallt lipoproteiner i Nightingale-chipet. Och det har vi redan beslutat, och det är på rull det, och så det kommer att göras här under våren, och tror jag snart är klart. Men sen då, så är det ju, nu pratar jag återigen hela tiden nu på nationell nivå, vilka planer det finns där. Ja, då finns det där som handlar om mer genetik, biomarkörer och återundersökning. Och det här är då, nu vill jag påpeka det här är något vi inte har beslutat att göra, utan nu pratar jag bara om tänkbara möjligheter. Vi vill göra någon form av genetik, det får nog bli ett GWAS-chip. Det kostar runt 20 miljoner.
Idealet vore att göra helgenomsekvensering, men det är så dyrt i nuläget att det anses inte möjligt. Vi tror att det kommer att kunna bli det mer prisvänligt om 5-10 år. Men vi är inte där nu att vi kommer att kunna fixa det ekonomiskt. Utan det kommer att få bli ett G-Wise-chip. Ja, biomarkörer, några fler än de som är rutinmässigt analyserade vid skapisundersökningen, alltså vid själva direktanalyserna, planerar vi att göra. Bland annat leverprover tror vi behövs för att skriva PEK exempelvis om leversteatos. Eller vad säger du? Även insulin, och det är några sådana där till. Och det kommer också att kosta en 20 miljoner, tror vi. Sen finns det en diskussion om att göra en återundersökning. Och det är väl än så länge bara en väldigt lös diskussion. Och i vilken omfattning det i så fall ska vara. Det är knappast meningsfullt att göra om exakt samma studieprotokoll. Utan man får väl ta några valda delar. Man kan nog inte heller göra på hela 30 000 kohorten. Utan det får nog bli på utvalda delar. Men vi har inte pengar till det, och vi vet inte riktigt i vilken omfattning det ska göras. Men det som stressar oss lite, det är ju att ska det göras, så måste det göras ganska snart. De första individerna som är med i Skapis, de gick ju in slutet 2013, början på 2014. Och lagom tidsperiod att göra den här typen av undersökningar, det kan ju vara efter den 4, 5, 6 år efter den första undersökningen. Och det är nu, i så fall. Så att det brinner lite knutan om vi ska göra den där undersökningen. Ja, just det. Men nu då, efter den lilla introduktionen, så ska jag svänga över till kanske det som intresserar er mest då. Vad finns det för möjlighet att få tillgång till Skapisdata? Det som har prioritet, det är, dels är det de interna publikationer som vi har beslutat oss för i studiegruppen att vi ska skriva, och det är ett 30-tal publikationer. Men sen är det också ansökningar eller analyser som är kopplade till optionals projekt. Så alla ni som redan är inne i Skapis på så mått då att man har delaktigt ett optional projekt, ni har en prioritet, eller ni är prioriterade. Så är ni någon här i rummet nu som inte har någon sån knytning, vi kan väl alliera er med någon som har en optional undersökning eller någonting och se om det kan passa in på något vis. För då är det mycket lättare. Ändå, även om man är prioriterad, är handläggningstiden nu 4-6 månader för forskningsstödet att ta hand om det här. Och den processen för från ansökan till dess att man får data i hamn, eller får i sin hand, den kommer du gå in på, Charlotte, alldeles strax. Men mitt uppdrag bland annat som vice ordförande i Skapis, det är bland annat att försöka se över den här processen och se om vi kan slimma den på något vettigt sätt. Å andra sidan är det här viktiga delar. Vi läser dagligen i massmedia och ser på tv om hur illa det kan gå. Allt från Transportstyrelsen till 1177 och sådär. Och Skapis är för stort och för dyrt för att chansa. Man kan ha otur i alla fall, så det är något går tokigt. Men man måste i alla fall göra så gott man kan för att försöka undvika att man hamnar i den där typen av misstag som kan leda till en nästan förödande badwill för hela projektet om man har otur. Det ser man ju lite grann på de här skandalerna som nu kommer. Ja, så det är ett skäl till att det här måste ändå vara en slags strukturerad process i utlämnandet. Ja, även studier som vill kontakta deltagarna på nytt för någon ytterligare undersökning. Och då menar man ju då oftast att det är någon studie som redan är på gång. Det finns också en prioritet för det. Ibland kan Skapis tycka att det är av stort strategiskt värde. Exempelvis om vi nu skulle vilja ha hitta på någon metod för bestämning av vänsterkammarmassa på något sätt här i Linköping och vidareutveckla det. Då kan Skapis tycka centralt att det där är prioriterat att ni gör det i Linköping. Då kan det bli så. Men annars är det så att alla övriga får vänta. Och hur länge får man vänta då, undrar ni? Ja, då är det så att vi tror att vi kommer att kunna öppna upp det här för allmänheten, eller vad man ska säga då, redan till hösten. Så det är inte så långt bort. Utan det är ju vår absoluta målsättning att försöka få den här öppen för hela forskarsamhället
redan till höst. Men det krävs att man har skalat upp forskningsstödet och det krävs också att en del processer är satta som de inte är idag. Jag ska säga någonting också om lagrade bilder. Och för ett bildanalysprojekt där bilderna inte finns nationellt lagrat, och det gör de i de flesta fallet inte, utan det finns ju i vårt PAX. Och är det då så att man får, man ansöker om att få göra en typ av analys på de här bilderna på ett antal skapister och får det tillståndet, så måste, får man en kodnyckel för pseudoanonymisering, och den som får fixa med det där lite grann sitter här. Vi måste alltså pseudoanonymisera bildmaterialet. Några av er, vet jag, har redan diskuterat, ja, men det finns ju andra register som det vore intressant att koppla skapningsdata till. Och då kan det vara bra för er att veta att det här har vi redan beslutat att vi ska göra. Och där har vi redan fått okej från Socialstyrelsen, patientregistret, både öppen- och slutenvårdsregistret. Läkemedelsregistret från det att det fanns tillgängligt från 2005. Och också det medicinska födelseregistret har vi också fattat beslut om, också fått beslut om att vi ska få använda. Därutöver, men det här har vi inte riktigt, det här är inte riktigt klart än, men vi har begärt att få ut uppgifter från SCB, framförallt om socioekonomi och utbildningsnivå och allt sånt där. Värnpliktsregistret, nationella diabetesregistret och Swedeheart. Så det är de planerade register som vi planerar att knyta till skapningsdatabasen. Yes. Medicinska födelseregistret tas fram via mammans personnummerregistret. Mm. Alltså det, man vill ha de som var gravida som nu är 65. Precis. Är det så? Så är det. Helt rätt. Okej. Nu har vi pratat rätt mycket om det nationella och jag har pratat rätt mycket om utvecklingsmöjligheter där. Och nu tänkte jag vi svänga över lite mer då till det lokala planet här i Linköping och på vilket sätt vi kan supporta er som är forskare. Och det här är nu vår lokala förvaltningsorganisation som den ser ut idag. Jag själv fortsätter som forskningsledare. PI kanske man inte riktigt pratar om längre när studien är avslutad. Men inte desto mindre så har vi också Jan Engvall som fortsätter som co-PI. Och så har vi en forskningskoordinator som heter Charlotte Lundström. Som strax ska få ta över här och berätta lite grann om vad hon gör. Och vi har vår studieläkare Eva Svan. Karl-Johan Karlhäll. Som också ska prata här. Karin Rådholm, som sitter där, ja. Som är nybliven lektor på allmänmedicin. Thomas Anderholm. Som vi, lite nedsättande sätt, vi köper på 10%. Men det är en väldigt viktig resurs för oss, IT-stöd och rådgivning. Och sen finns det också en statistikresurs för Skapis. Och hon sitter där, Karin Festin. Och det är också viktigt för oss att vi dels har en statistiker som kan prata samma språk med statistikerna på nationell nivå. Det finns en nationell superstatistiker som heter Erik Lampa, om det kan vara till någon upplysning. Det är bra att det finns en kontaktperson här i Linköping som dels kan föra dialogen tillsammans med mig då med den nationella nivån. Men också kan coacha er som vill beforska forskningsdatabasen. För en del, det är inte helt lätt att tränga in i den här. Och en del variabler är väldigt skevt distribuerade. Exempelvis kax är en sådan. Kalciumskår. Och då har vi ju i Skapis jobbat oss fram lite grann till en modell hur vi kan hantera det. Och då kan det ju vara bra om man som forskare åtminstone får ta del av den vi har gjort. Så man inte behöver uppfinna hjulet på nytt. Så därför är det bra med någon statistiker som har ett lokalt litet samlat ansvar. Du kan ju inte hjälpa till att skriva alla manus som vi hoppas ska komma ut av det här. Men du kan ge råd och support i de delar där man behöver veta lite mer om själva strukturen i databasen. Och lite grann hur man har tacklat vissa problem tidigare. Ja, Charlotte Lundström heter jag alltså. Och är då koordinator lokalt för Skapningsprojektet.
Och jag tänkte börja med att visa att vi har uppdaterat hemsidan på liu.se. Det är samma adress som det var tidigare under insamlingsfasen. Men sidan är nu uppdaterad utifrån att insamlingsfasen är avslutad. Och tanken med sidan är, förutom att ge information, då, att den även ska ge en inblick i arbetet som pågår och förmedla resultat då, med fokus på forskningen lokalt i Linköping. Så det är inte tänkt att vara något parallellt spår till den nationella informationen, utan mer som ett komplement med fokus på Linköping och med hänvisning till nationell information. Och jag ska säga också att den nationella hemsidan, den är ännu inte riktigt uppdaterad efter att insamlingsfasen har avslutats. Men den kommer att uppdateras vart efter. Och det är ju tanken att man via nationell sida sen ska kunna få information om hur man ska gå tillväga om man är intresserad av att forska på skapisdata. Men i nuläget är det nog enklast om man vänder sig till oss här lokalt, så kan man få den informationen till exempel via mig. Och då skulle jag bland annat informera om att det är den här portalen kallad Datamart som gäller i nuläget när man vill ansöka om data från Skapis. Inom det här året förhoppningsvis så kommer Datamart gå över till en, någonting som kommer att kallas Skapis datatjänst. Och som kommer att vara lite mer användarvänlig och anpassad för ändamålet. Men som sagt, i nuläget så är det via den här portalen som ansökan sker. Och när då en ansökan om datauttag kommer in så är det en liten process. Carl Johan har varit inne lite på det. Man kan se det som tre olika faser. En som är fas som man kan kalla den administrativa fasen. Där sker en första granskning. Man tittar på formalia i ansökan, det vill säga att ansökan är komplett och att det är begripligt vad man, vilket syfte datauttaget har. Man gör också en översiktlig nationell, tittar på det ur ett översiktligt nationellt perspektiv, ska jag säga. Skapis vill ju främja att man beforskar så stort material som möjligt. Så det kan hända att det föreslås att man ska utöka till fler analyser eller på ett större antal. Och att man tar kontakt med forskare på andra sites för att uppnå det. Det blir också en information till berörda PI, alltså det vill säga PI på det sitet som datauttaget önskas ifrån. Men det omnämns också för samtliga PI att ansökningarna som kommer in, informationen går till alla. Och efter det här, den här administrativa granskningen som i nuläget uppskattas ta ungefär 2-3 månader, så går det över till en helhetsgranskning som kallas vetenskaplig granskning. Det innebär en bedömning av hela ansökan lite mer på djupet, och den görs av 2 personer. Uppskattningsvis ett par veckor tar det. Och därefter så kommer vi över till beslutsfasen där ett beslutsunderlag sammanställs. Och det här beslutet behöver då förankras lokalt för de sitesen där data önskas ifrån. Och inför då ett nationellt styrgruppsmöte där då beslutet sen formellt kan tas. Och när ett beslut är taget så ska villkor för hur Skapis data hanteras signeras. Och det sker då av PI på de berörda sitesen och de forskarna som begär ut data.
Och slutligen så ska det också signeras från berörda sites av lokal PI för de där data ska utlämnas ifrån. Och förutom att man kan se det här som tre olika faser då, där som ansökansprocessen består av, så kan man också se det som att det är tre olika grupper eller funktioner som är involverade i den här processen. Och Carl-Johan har varit inne lite på Skapis forskningsstöd, som sagt leds av Anna Frick som finns fysiskt i Göteborg. Skapis forskningsstöd ska ha uppdrag att ha en nationell sammanhållning, och det gör de bland annat genom att de utformar och uppdaterar nationella riktlinjer och dokument. De ser till att förmedla information till sajten. De har också uppdrag att hantera ärenden och dokumentation, och de dokumenterar då hela det här förloppet i datauttagsprocessen, så varje ansökan blir dokumenterad i alla steg. Och forskningsstödet bevakar och främjar publicering också. Ett medskick till er som vill forska på Skapis data och som ska göra en datauttagsansökan. Det är att vara tydliga med era frågeställningar. Det ska tydligt framgå att Skapis datan kan hjälpa till att besvara den här frågeställningen. Var också tydliga när ni beskriver vilket antal och vilka förväntade publikationer som ni tänker er. Ja, jag får skjuta in där då. Så du beskriver alldeles rätt. Så ett lagom omfång då, som vi har kommit fram till, det är liksom 1-3 publikationer eller någonting sånt. Alltså det är det formatet ungefär ansökan ska ha. Vidare än så kan man liksom inte skriva en ansökan, för då blir den oöverblickbar. Motsvarande mm. Och man ska också väl motivera sitt val av populationsstorlek. Som jag sa tidigare, så vill Skapis främja att det görs på så många som möjligt. Och har man då begränsningar i sin population, så är det viktigt att man är tydlig med varför det är motiverat gentemot just det projektet då. Och gör också ett rimligt och motiverat variabelval, alltså de datavariabler som ni efterfrågar. Se till att ni kan motivera varför de behövs i det här projektet, så att man inte höftar lite vad som kanske behövs, utan det ska vara tydligt att det behövs. Mm. Och forskningsstödet då, deras fokus i den här datauttagsprocessen är ju då här uppe på den administrativa granskningen. Det är de som tar emot ansökan som kommer in och gör den här första formaliga granskningen. De gör den här lite översiktliga nationella blicken på det. De informerar först och främst PI på berörda sites. Och de ser också till att informationen når övriga. Och sen är det forskningsstödet som sammanställer ett beslutsunderlag som skickas till samtliga PI. Och det är forskningsstödet som hanterar dokumenten för villkorssignering och datautlämnande då sen när ett beslut är fattat. Den andra funktionen eller gruppen som är involverad i datauttagsansökningsprocessen är då den nationella styrgruppen som Carl-Johan också har varit inne på. Och sammansättningen har Carl-Johan nämnt. Bildurvalet här är lokalt anpassat. Förutom då ordförande från Göteborg, så är det våra egna Carl-Johan och Jan som då delvis finns i den nationella styrgruppen. Och väldigt, väldigt kortfattat så är ju deras uppdrag att ha ett övergripande vetenskapligt och strategiskt ansvar. Och det innefattar ju då bland annat också ansvar för att forskningsdatan verkligen kommer till användning. Så det är ju verkligen ett
huvudsyfte. Och i den här processen med datauttag så är det då två personer ur styrgruppen som sätter sig in i ansökan. Så varje ansökan får en djupare granskning av två personer ur styrgruppen. Och det gör de då utifrån en fast mall, eller hur? Så att styrgruppen är ju med i samtliga faser. Alla får information om alla ansökningar som kommer in. Det är som sagt två personer från varje eller från styrgruppen som granskar varje ärende. Och ett beslutsunderlag nås alla i styrgruppen. Och det är ju på ett nationellt styrgruppsmöte som det formella beslutet sen fattas. Och den tredje gruppen som är involverad i den här processen, det är då vår operativa ledningsgrupp här i Linköping. Och den har Carl-Johan också redan presenterat, också ett urval utifrån tillgång till bilder. Uppdraget för oss är ju lite kortfattat då ansvara för lokal data. Att vi bevakar lokala intressen, bland annat era intressen då. Vi ska försöka främja kunskapsöverföring mellan de olika sitesen. Och vi är då en länk mellan vår lokala nivå och den nationella nivån. Och i den här datauttagsprocessen så är ju vår främsta uppgift då i korthet att besluta om tillgång till och utlämnande av lokal data helt enkelt. Och den lokala gruppen berörs ju främst då när en datauttagsansökan kommer in som berör i vårt fall då Linköping. Och då får vi information om att det har kommit in en ansökan som rör vår data. Och sen så har då PI ett ansvar att inför beslut förankra den här förfrågan lokalt. Så att i mån det behövs så diskuteras det i gruppen. Annars så är det Carl-Johan som har mandat då, att ta beslutet vidare till styrgruppsmötet. Och sen i sista steget när ett beslut är fattat så är det då Carl-Johan som PI som skriver på de här datavillkoren för just den efterfrågan och även datautlämnandet. Och det blir ju som ett godkännande då från Linköping lokalt att det är godkänt och klart. En version på datauttagsprocessen är om efterfrågan bara berör nivå 4 data som vi inte har varit inne på idag än. Så väldigt kort så berör ju då, vad ska man säga, lite enklare form av data från till exempel ECRF, blodprovsanalyser och blodtryck, längd och vikt och enkätdata. Så har man en ansökan som bara berör den typen av data, då sker inte den här helhetsgranskningen på den nationella nivån. Utan det är samma administrativa granskning, men sen går det direkt till lokal PI då, som får ansvara för att det görs en bedömning och tas ett beslut lokalt. Jag tänkte vi kan ta ett konkret exempel där. Om vi tar mikrocirkulationen som Sara och Hanna håller på med då, så har ju ni er mikrocirkulationsmätning. Och då har vi valt att börja med att bara ta ut de här enklare nivå 4 data för att göra enkla karaktäristika av den här mikrocirkulationsvariabeln beroende på vad folk har för blodtryck, längd och vikt och kön och ålder och sånt där. Och då är det en ganska smärtfri process. För då går det fort och då görs det ingen intern granskning eller görs ingen nationell vetenskaplig granskning. Utan det är något som vi beslutar om lokalt, men det ska ändå handläggas nationell. Som sagt, det blir en lite snabbare process om man bara begär nivå 4 data. Men sen då är det ju fortfarande faktiskt inte riktigt helt klart fastän vi har kommit här till datautlämningen.
Utan då ska själva datauttaget ske också. Och där är kötiden i nuläget ungefär en månad. Så när vi summerar den här hela processen och datauttaget, så precis som Carl-Johan var inne på tidigare, så landar vi på i nuläget ungefär 4-6 månader. Förhoppningsvis så kommer det att krympa. Okej. Bra. Då har vi pratat lite grann om det, och ni får ju hela tiden nu ställa frågor. Jag hoppas ni gör det, för det är det som är meningen med att bli ett sånt här symposium. Vi ska då prata lite grann om den lokala biobanken, för det är ju också någonting vi förvaltar och äger själva. För då är det ju så att de här proverna, det har vi ju tagit i en uppsättning som tillhör den nationella biobanken, även om de här proverna lagras här i Linköping. Men det tillhör liksom det nationella. Och så har vi en precis likadan sån här uppsättning som är vår egen lokala biobank som vi bestämmer över själva, förutom det här helblodsröret som vi inte får röra, för det ska sannolikt vi behöver spara det. Om vi väljer att göra en helgenomsekvensering längre fram, så är det ju väldigt dumt om någon sajt har spräckt sitt helblodsrör redan. Så det är det enda vi inte bestämmer över själva. Men i övrigt så bestämmer vi själva över de här. Då är det så att när vi har beslutat vilka vad vi vill köra för analyser, eller om vi vill göra ett uttag, så behöver vi bara underrätta Anna Frick med ett mejl om det. Det här kommer vi att göra i Linköping, och det är för att andra sajter också bara ska få kännedom om vad vi gör. Kanske är någon annan sajt som har en liknande analys på gång, och man kan diskutera någon samkörning eller någonting sånt. Men det ska bara offentliggöras på det sättet. Och nu har vi den precis som vi vill. Vi har börjat få in ansökningar på från forskargrupper som vill göra datauttag, och det är precis så det ska vara. Och den här, men det kräver lite grann en eftertanke för hur vi ska prioritera bland de här proverna, för det är inte alldeles enkelt. Vilka principer ska gälla för en ändlig resurs? Imagingdelarna är ju oändliga. Det är ju inget som förbrukas. Men frysta blodprover förbrukas ju allt eftersom de används. Och vilket strategiskt tänk ska man ha? Ja, UK Biobank, de har bestämt att 50% av proverna, alltså vi liknar ju dem i vissa avseenden. UK Biobank har bestämt att 50% av proverna ska finnas kvar om 10 år. Jaha. Men då, vad då 50%? Är det på alla proverna totalt sett, eller är det på individnivå? Ja, om vi då går tillbaka exempelvis till natriumcitrat plasmaröret här, då finns det 6 stycken aliquoter. Om en person vill ha tar en analys som kanske tar 1,5 milliliter eller någonting sånt, och så är det 4 aliquoter som går, och då har egentligen 50% av natriumcitratmängden redan gått på just den här individen. Jag säger inte att ni inte ska göra det här, men vi måste ha ett genomtänkt förfarande. Och det som vi nu kommer att göra är att vi kommer att ta fram en blankett alldeles strax, som kommer att vara generisk, där man får fylla i vad man vill ha, vilket ändamål och så då. Det vi försöker ändå, det vi vill, jag inser att inte det kommer att gå, men det är eftersträvansvärt att inte få skotthål i kohorten. För om du vill ha ut 120 hypotyreospatienter och du vill ha ut några preeklampsipatienter och han lever killarna har gått, ja, men vill ha ut några steatos, alltså då skapar man väldigt snabbt hål i kohorten. Som försvårar framtida analyser på hela 5000 materialet. Men återigen, det betyder inte att vi inte ska göra det, men det kräver i alla fall en tanke. Så ändå är det ju något vi försöker uppmuntra till, att forskargrupper gärna så långt det är möjligt slår sig samman för vissa typer av analyser som helst då ska göras på hela batchen, eller köra en batch på 5000 individer. Det är det allra bästa, för då får vi hela den analysen gjord på hela vår Linköpingskohort. Och det tror vi är bra för Linköping och är det mest effektiva resursutnyttjandet. Men nu kommer ju inte det att gå med alla typer av analyser förstås. Men vi vill undvika för många skotthål i biobanken. En
En tanke vi har det är att optional undersökningar ska prioriteras. Eller åtminstone få någon form av prioritet. Det är ju något vi redan har valt att satsa på. Vi har valt att de här optional undersökningarna ska vi lägga till i Linköping. Och då är det kanske möjligt att de får någon form av prioritet. Men vi har inte landat riktigt i var vi kommer att hamna där. Utan vi har väl sagt det, hur är det nu Karl-Johan, att vi måste tänka på saken lite grann och ta fram några principer. Vi ska försöka göra det snabbt, men det kräver lite eftertanke. Ni får gärna komma med input här. Det här är ju absolut inget. Ja, Joakim. Ja, en kommentar. 5000 är ju ganska många för inte fullständigt etablerade biomarkörer, ja, till exempel. Absolut. Och det är risk att det bara blir gammalt som då blir analyserat, för man vågar inte satsa några pengar på den analysen. Så ett sätt att komma fram skulle kunna vara att man redan från början tänkt på detta och skapa slumpmässigt delar av hela kohorten så att man kan använda 1000. Men nästa gång använder man inte de 1000 utan andra 1000, och så har man istället 5000 kohorter istället för en enda kohort. Då kan man ta större risk med inte etablerade markörer. Ja. Men absolut, och det är en mycket klok tanke på många sätt. Men för många forskare som vill göra ett litet uttag så är det knuten till en liten frågeställning. Exempelvis du, Lena, är intresserad av dilaterad och aorta ascendens. Ja, men det är inte så många som har det i skapiskarten. Så det går liksom inte att göra ett slumpmässigt urval av dem. Man kan göra det på kontrollerna kan man göra det så. För det vill man ju som regel också ofta då, va? Men inte på casen då. Ja, det i alla fall, det kräver ett övervägande. Meningen är ju att vår lokala biobank ska beforskas. Men det är också meningen att vi ska ha någonting kvar om kanske 5 eller 10 år. Eller kanske ännu längre fram. För att vi tror ju att det här är en resurs som har en lång livslängd. Tanken är att ni utför analyserna och skickar resultat från analyserna och spar resultaten och också berikar skapet. Ja, så är det. Alla analyser ska återföras till skapesdatabasen. Så är det. Det är riktigt. Det är riktigt. Men det där ska vi utveckla under våren, och då är det ju på det sättet, jag hoppas inte nu att ni har blivit avskräckta, det kan verka krångligt och det kanske är det till en viss del, men vi tror att den här processen kommer att slimmas och kommer att gå snabbare. Och vi, jag och Charlotte och hela nationella eller hela projektledningen här i Linköping vill ju förstås hjälpa till. Det är ju det som är vårt jobb. Så vi jobbar ju för att facilitera den här processen. Så tveka inte att kontakta oss. Det är det vi finns till för. Man kan också höra med Anna Frick, även om hon just nu är överarbetad. Hon har för mycket förfrågningar, och så svarar hon inte, så beror det inte på att hon inte vill, utan att hon just inte hinner. Men hon är väldigt efterfrågad, kan jag säga, i Sverige just nu. Jag frågar tänkande, Johan, men bara för att vara supertydlig. Den här ansökansportalen, som du visar, Charlotte, då man behöver inte ha ett färdigt protokoll eller inte en EPN, utan man kan skicka in sin motsvarande som jag har skickat. Det kan du göra, men är den inte knuten då till en optional undersökning så kommer den inte behandlas nu. Nej, utan då kommer du få ett vänligt brev tillbaka där du bes att återkomma. Det kanske blir det. Ja. Ja. Jag har en fråga. Om man till exempel här har gjort en tilläggsundersökning, den här health-undersökningen, som ju forskargrupper har liksom betalat olika pengar för. Och så kommer det en förfrågan innan någon annan att använda det. Ja. Och då är det så här att det där har varit en väldig het potatis i den nationella styrgruppen, där viljorna kan man säga har gått så här. En del tycker, framförallt de som är inne i det här lite registerkörstuket, tycker att all data som genereras i Skapis ska återföras till den nationella banken, nationella som ska kunna beforskas av andra. Och så finns det de som menar att ja, men de här, om vi tar Skapis Health exempelvis, eller vi tar mikrocirkulationen kan vi ta.
Jaha, och så trycker vi in den datan i den nationella databasen och så kommer någon kines eller vem som och begär ut det här. Är det okej då för forskargrupper som har satsat väldigt mycket pengar? Det var ungefär det du sa då. Och då har vi sagt så här. Ja, de ska tillbaka till databasen, men man har ett embargo på att äga den här datan själv. Och i normalfallet är det 3 år. Ni som har gamla optional undersökningar, ni har dessutom har vi ja, jag vill inte gå in på vilka, men det blir några sajter då som tycker att det är viktigt att värna optional forskarna. Och då har det blivit så att gamla optional undersökningar, de kommer att räkna med att kunna få en inte oändlig embargotid, men en ganska lång embargotid. Vi har exempelvis hon Mario Romelander då, som har de här avföringsproverna som ju kostar alltså många miljoner att göra de här gensekvenseringarna då på de här bakterierna. Och hon har fått stå som lite exempel på att det kan inte göras tillgängligt för alla, åtminstone inte på en gång. Så optionalundersökningarna har en förlängd och ganska lång embargotid, annars är det i normalfallet 3 år. Men kan det också den kan förlängas, den embargotiden. Men kan det också vara så att man säger att ja, ni får använda det, men vi vill vara med som medförfattare om man liksom har varit med och tagit fram? Ja. Alltså den typen av, och ja, absolut. Så liksom den här sista frågan där det ska förankras hos de som sitter på data. Kan de slänga med en sån lapp liksom? Ja, absolut. Absolut. Ja, några mer frågor? Om inte då så är det bara att höra av sig till oss. Vi brukar ju också då göra så att vi inte bara på de här symposierna pratar om precis den här typen av regelverket och så, utan vi brukar låta någon lokal forskargrupp få berätta om sin tilläggsundersökning eller sin optional. Och nu Carl-Johan tänkte att du skulle få berätta om Scopus Health, var den står någonstans. Ja, jag heter Carl-Johan Kahlen och är professor i klinisk fysiologi här i Linköping. Och jag tänkte prata om den här health-substudien eller optional tilläggsstudien i Scopus. Och presentera då en del initiala resultat som vi har kommit fram till. Och som det vi gör då är att vi samlar in data då med avancerade MR-metoder. Från hjärta, helkroppsfett och från lever. Och lite grann liknar ju det här då viss DT-data som Carl-Johan har pratat om då i storskapis, men i väldigt miniatyrskala då med MR istället. Vi är ganska många som har börjat jobba med det här. Dels är det jag själv då, sen är det också Jan Engvall som är KPI och sponsor. Peter Lundberg, Tina och Olof är KPIs, Carl-Johan och Eva medarbetare och Marcus Karlsson, en doktorand till Peter Lundberg, har jobbat en hel del. Och Charlotte, forskningskoordinator, har gjort ett stort jobb som vanligt när det då att rekrytera de här personerna till den här studien. Och det är flera personer på väg in och doktorander och en del studenter har jobbat och så. Bland annat Mattias Ekstedt som försvann här. Kort om bakgrund. Komorbiditeten mellan obesitas och ektopisk fettinlagring, leverpatologi och kardiovaskulär patologi förekommer ju. Men kunskaper kring mekanistiska kopplingar samt omfattning är ju inte fullständiga. Och ektopisk fettinlagring, leverpatologi och kardiovaskulär patologi är alla associerade då till typ 2-diabetes. Och här är ju då insulinresistens en viktig faktor. Övergripande syfte för den här studien då, det är att försöka fördjupa kunskapen och kring sambandet mellan ektopisk fett, leverpatologi och hjärtkärlpatologi hos de här personerna då med typ 2-diabetes. Och specifika syften är då att de med de här avancerade MR-teknikerna
mäta struktur och funktion då, av det här fettet, ektopiska fettet, när det gäller lever och hjärtakärl, och studera då samband mellan de här måtten. Och sen då att studera hur sina MR-baserade mått, dels enskilt och i olika kombinationer då, relaterat till skadlig hjärtomformning och kardiovaskulära händelser. En hypotes som vi har här då är att de här måtten då på struktur och funktion av ektopiskt fett, lever och hjärtakärl i kombination jämfört då med enskilt kommer att relatera starkare till skadlig hjärtomformning och kardiovaskulära händelser. Vi skulle också... Ja. Som griper för lite, förmodligen. Hur studerar man funktion? Av... Nu ser vi. Vi ska studera slash funktion. Ja, precis. Det är ju många olika saker. När det gäller till exempel funktion här så är det ju mer då... till exempel hjärtat, hjärtfunktion, inte bara själva strukturen och formen och storleken, utan även då kanske diastolisk funktion, systolisk funktion och så vidare också. Så att det är en sorts sammanfattning av allt vi gör som kanske inte passar in lika bra på till exempel ektopiskt fett och så vidare. Det som jag såg så ja, fantastiskt, när jag studerar fettets funktion. Ja. Ja, vi kommer in lite mer på det också. Tankar kring olika typer av fett och så. Så att, ja. Jo, vi skulle också vilja komplettera då med en uppföljning av de här försökspersonerna efter cirka 3 år för att kolla då hur långsiktiga förändringar i de här MR-måtten då också relaterar till skadlig hjärtomformning och kardiovaskulära händelser. När det gäller då de personer som vi studerar så är det då de här personerna med typ 2 diabetes. Antingen då är det tidigare diagnos rapporterat till Skapis eller då fast glukos lika med över 7 då vid 2 tillfällen hos Skapis eller HbA1c lika med eller över 48 då via Skapis också. Och sen de kontrollpersoner som vi har då är utan diabetes typ 2 baserat på det här då. Och vi har matchat då enligt ålder, kön och rökning. Det var det vi gjorde till slut. När det gäller hjärtdelen så har vi då data på volymer. Så vi kan då kolla på storlek, form, funktion och så vidare på hjärtat då. Myokarddeformation. Så det är intrakardiellt fyrdig flöde. Även parametrar för att vi ska kunna försöka studera då inflammation och fibros i hjärtat. Och även då fett kring hjärtat, både det, ja, det perikardiella, men både då, det är det epikardiella som vi i första hand vill försöka studera. Men även det parakardiella tittar vi på. Hur mäter ni inflammation? Det gör vi med... Det är en uppskattning av inflammation och ödem, ödemkänsliga sekvens som är T2-viktade MR då. Lever. Här är då Peter Lundbergs grupp som är mycket involverade och även Mattias Ekstedt och Stergius. Och här är man intresserad av att titta på fibros, inflammation, fett och järn. När det gäller ektopiskt fett då, så är det visceralt, intramuskulärt och pankreatiskt. Och när det gäller kroppssammansättning då, är det total abdominell fettvävnad, förekomst av brunt fett då, och fettfri muskelvolym. Och vi har precis fått tillgång till, vi gjorde anspråk på sån här nivå 4-data då, från Skapis. Och det tog ju sin lilla tid trots nivå 4-data. Men nu har vi fått den i alla fall. Och vi har börjat analysera en del av den andra datan. Så det, här, det första resultatet jag kommer visa det är från en pilot då, inom Health. Där vi har börjat titta på 15 stycken då, personer med diabetes och 15 då, av den här kontrollgruppen. Det är en student som gjort ett jättebra jobb bland annat med det här arbetet. Och det vi kunde se skillnad då, det var ju i vikt och BMI då mellan grupperna. Till att börja med.
Vi tittar också på hjärtfunktion. Det här är faktiskt då från ultraljud, det är inte MR, utan vi har börjat titta på ultraljudet också. Och det är mycket då från vänsterkammare här, ejektionsfraktion, storlekar och mått på diastolisk vänsterkammarfunktion. Det som skiljer mellan grupperna är hjärtfrekvens. Så diabetikerna hade lite hög hjärtfrekvens. Och det här måttet EE-prim, det är alltså ett mått på vänsterkammarens diastoliska funktion. Det är ett surrogatmått på fyllnadstryck i hjärtat som används mycket kliniskt. Men i de andra måtten på diastolisk funktion såg vi ingen skillnad. Sen har vi då försökt mäta det här fettet kring hjärtat som är, vi tycker, väldigt intressant. Dels har vi gjort det då på DT på några stycken, och där har vi använt då Siemens Syngovia Frontiers metod, analysverktyg. Det är ju ett automatiskt verktyg. Man ställer in Hounsfield-värden och så får man då den här fettvolymen. Det är inte bara epikardiellt, utan här får man med det parakardiella också. Det är därför jag har valt att kalla för att vi mäter det perikardiella här. Med MR däremot har vi tagit fram egna verktyg inom vår grupp. Och i det här fallet så har vi gjort ganska mycket handpåläggning och gjort en hel del manuellt för att försöka få det så noggrant som möjligt. Och lite resultat. Här ser vi diabetikerna då i orange-rött och kontrollerna i blått här. Och vi har visat alla 30 här hur det ser ut. I medeltal i alla fall så ser vi att diabetikerna har ju betydligt mer då fett kring hjärtat jämfört med kontrollerna. Och man ser ju att det är, ja, det är ungefär 100 ml här på väldigt många som det skiljer. Så då har vi sett att diabetikerna har mer fett kring hjärtat och då kommer högre BMI också. Så då tittar vi också på sambandet här då mellan den här perikardiella fettvolymen och BMI. Och för kontrollerna fanns det ett ganska starkt samband, ett signifikant samband. Men hos diabetikerna finns det inte det här sambandet. Och det är intressant. Det har man ju också sett förut i och för sig. Men vissa studier har visat det och andra har inte gjort det. Men det är intressant. Vi gick vidare och tittade på relationen mellan då, den här fettvolymen kring hjärtat och olika hjärtfunktionsmått då. Och där har vi det här måttet då på diastolisk funktion. Och här ser vi ett signifikant samband också då mellan då det perikardiella fettet och diastolisk funktion. Och det tycker vi också är väldigt intressant. Det är ju så att det epikardiella delen av det här fettet, alltså epikardiellt fett och myokard, det delar ju samma blodförsörjning. Så det finns ju teorier då att det här fettet kring hjärtat kan vara proinflammatoriskt och ger då inflammation och sen att det kan ge fibros. Och proinflammatoriska då cytokiner och peptider skulle ju kunna då parakrint komma in till myokardet, ge inflammation, fibros och då på så sätt kanske ändra den diastoliska funktionen på hjärtat. Så jag tycker det var väldigt intressant. Däremot då, om vi relaterar det här fettet kring hjärtat till EA-kvot som ett annat lite enklare mått på vänsterkammarens diastoliska funktion, då är det ingen signifikant relation. Inte heller till decelerationstid, som också ett mått då på diastolisk funktion. Det där är ju lite mer osäkert att mäta också, så att det kanske inte hade förväntat oss så mycket. Men ejektionsfraktion tittar vi också på, och inte här finns det något signifikant samband. Utan det är då den diastoliska funktionen som det verkar relatera mest till. Sen gick vi vidare, för att det här är ett område som blir mer och mer beforskat. Det är mycket intresse kring det och det är huvudsakligen studier från CT. Men MR börjar också bli fler och fler. Och då tyckte vi var intressant att se lite grann då hur de här två modaliteterna jämför sig med varandra. För det har jag inte sett någon studie på faktiskt. Och vi kunde faktiskt se en systematisk skillnad här då. Där
Det är högre värden hos CT jämfört med MR. Ganska stor skillnad också. Jag menar, om man tittar procentuellt till exempel de som har lite mindre fett så är det väldigt stor skillnad där. Vi tror att, om man ska försöka tolka på något sätt, att det överskattas lite mer med DT jämfört med MR. För att vi har gjort det ganska manuellt noggrant med MR, och DT är ju i det här fallet väldigt automatisk. Och vi har sett att det tar även annat fett i mediastinum ibland. Så, att, så. Sen har vi också faktiskt analyserat då nivå 4-datan på hela kohorten. Och då ser det ut så här, då är det 46 stycken då diabetiker, 46 kontroller. Och vad ser vi för skillnader? Jo, vikt, BMI, hjärtfrekvens, det har diabetikerna igen då, lite högre hjärtfrekvens. Glukos där, ja, och HbA1c, och sen också blodfetterna. Här kan jag slänga ut en fråga bara. Den datan jag fick säger då att det är högre LDL hos kontrollerna. Mm, det stämmer ju. De står på statin i stort sett. Ah, det är därför. Så det stämmer. Ja. Och 3,6 är lite precis i överkant, eller? Det är nog ganska normalt, skulle jag säga. Mm. Vad säger du, Eva? Man ja, vi hade en sån här apparit om att säga att om de hade ett LDL-kolesterol på 5, på en gräns av 5 bofyr, då skulle de gå till vårdcentralen och få 6 står det FH, alltså familjär hypokolesterol. Mm. Men under 5 LDL, ingen åtgärd. Mm. Och sen i övrigt frisk person. Ja, så såg det ut då när det gäller den här datan. Och sen när vi tittar då lite mer på levern, då har också några studenter som gjort väldigt bra arbete för Peter Lundberg. Så har vi tittat med protonspektroskopi då för att mäta leverfett. Och det här resultatet fick man fram då. Det här är fettfraktionen då i procent. Och här sägs det ju att gränsen för leversteatos är någonstans vid 3-5% ungefär då. Och det resultatet visade att det var mer då fett i levern hos diabetikerna jämfört med kontrollerna. Och det var väl ganska väntat då. Men är de inte lite högt? Om det är 3% gräns? Ja, 3-5 visar sig i 5 också. Men det här med, ja, i och för sig det är en del som ligger lite högt där. Ja. Det är typ 30% av folk som har leversteatos. Jättevanligt. Sen har man också då mätt leverstyvhet med MR-elastografi som markör för leverfibros då. Och de resultaten som precis blev färdiga nu visar då ingen skillnad mellan grupperna. Och här gjorde Peter Lundbergs grupp ett arbete nyligen när man då validerade också då de här MR-data mot histologi. Och F0 och F1 är de som inte hade någon eller väldigt, väldigt lite fibros histologiskt. Och F3, F4 var de som hade mycket, väldigt avancerade åt cirroshållet då. Och det ser man ju här, här ligger ju alla mellan 1-3, så det är ganska låga nivåer då. Så det, och det var väl lite förvånande då när jag hörde levergruppen diskuterade. Man har trott att det skulle vara några som hade en del som hade mer än så. Jag vet inte, kanske är så att diabetikerna inte haft diabetes så längre heller av de här. Vad sa du? Alltså hur länge de har haft diabetes? Det varierar ju, men medelduration när vi tittar på det skapligt, det tror jag är en 6-7 år eller något sånt där. Mm. Det var det. Så långt har vi hunnit. Men det kommer mer. Tack så mycket. Ja. Jo, jag tänker att de var ju, även kontrollerna var ju överviktiga i medeltal. Att de, i alla fall om man kollar på BMI.
att de hade 26 i BMI. Jag funderar på, det kanske är för litet material, men det går inte att strukturera upp så man kan kolla liksom på olika kroppskonstitutioner, att man kan titta på kontroller som var smala eller inte överviktiga eller så, för att se om man kan hitta någon stelhet eller något. Det är en bra idé. Det kan vi titta på. Det finns många idéer och det finns många idéer som vi inte har varit inne på, så att det ska jag ta med. Lena? Är det färdiginkluderat? Ursäkta? Är det färdiginkluderat? Det är ja. 46%. Ja, vi kom igång väldigt sent när det gäller det här, så att det blev knappt 100 stycken totalt. Då. Så det är ju... Det ja, blir... just det, annars måste ni kalla in dem för... Ja. Om ni ska ha fler kontroller. Ja, precis. Men det skulle ni ju kunna göra. Det skulle man kunna göra, precis. Men i det här fallet så... Nackdelen är att det finns ju inte den övriga skapningsdatamängden liksom, tillgänglig. Nej. Precis. Okay. Så det blir väl... Det är ju en mini-mini-mini-skapis som också blir hypotesgenererande för möjligtvis större studier. Men det tror vi, vad är det som beror på fetman? Vad är det som beror på... insulin eller diabetes sen. Ja. Men det finns ju en fortsättningsstudie. Jo då, precis. Mattias Ekstedt och Stergios ska ju rekrytera, de har ju börjat rekrytera från vårdcentral nu, diabetiker, som vi ska lägga till det här M-protokollet faktiskt rakt av i stort sett. Och det kommer att vara 400 stycken tror jag. Jättebra tycker jag att ni planerar en återundersökning. Ja, det är vi intresserade av. Så att... Hur är det, finns det alkoholanamnes enkät? Det tar en timme att fylla i enkäten. Oj! Bra! Tack Johan!